Då är det dags att snacka lite med Lotta Moss som just har släppt boken Gift med maffian. Hon har levt ett liv bland kungavänner och strippor och porrkungar. Och detta kan man nu läsa om i den här boken. Det är både lyx och flärd och mycket elände. God morgon, Lotta. God morgon. Varmt välkommen hit. Tack. Jag har boksläpp nu då. Hur känns det att ha det här på pränt och dela med sig av? Det känns faktiskt ganska skönt. Det har blivit liksom ett avslut och början på någonting nytt. Och det har avslut på vad då? Avslut på det livet som jag har levt. Och liksom att man på något sätt, först när man har liksom förlikat sig med det förflutna, så känns det som att då kan jag leva här och nu. Mm. Har du reflekterat över hur du hamnade i det livet som du nu avslutar? Ja, jo, men det har jag gjort. Hur låter det? För du var gift med Mille Markovic, en känd gangster. Ja. I många, många år, i 20 år var du gift med honom. Nej, jag var gift med honom i 12 år. I 12 år. Vi skildes 09. Ja. Och du var också gift med Carl Cerung tidigare? Nej, det var jag inte. Nej, du var tillsammans med honom? Ja, ett år. Ett år. När jag var 21, från att jag var 21 till jag var 22. Så jag var väldigt ung. Ja. Inte toppval av män, kan man Nej, säga. Nej, det kan man ju säga. Men Mille hade en annan sida än det. Han var ju inte bara gangster. Nej. Han är pappa till dina tre barn. Ja, och jag menar, livet är ju inte alltid bara svart eller vitt. Men om du ska ta med oss med, hur var livet när det begav sig? Det var ju under porrkriget i Stockholm och så vidare. Mm. Hur såg ditt liv ut tillsammans med Mille? Alltså för första så får man tänka att det här var ju början på 90-talet. Så när jag kom in i det här så var det ju så att Stockholm såg helt annorlunda ut. Alla blandades ju ute på krogen och liksom ute på ställena på ett helt annat sätt än vad jag tror att man gör idag. Så att gangster, kändisar, kungavännerna, societeten och vanliga, om man säger, människor samlades ju på ett helt annat sätt och man umgick. Så att det var ju kanske inte så svårt att komma in i olika grupperingar. Och jag var ju lite överallt på den tiden och jag var väldigt ung. Mm. Och kanske är väldigt naiv och tänkte inte så mycket på vad jag gav mig in i. Men visste du vad du gav dig in i? Kände du nu i efterhand att du borde ha vetat och kanske gjort ett annat val? Eller hur tänker du? Alltså, det är klart att jag idag inte hade gjort de valen som jag gjorde när jag var 20. Man lär ju sig hela tiden man lever. Men det är ju ingenting som kommer att du ser saker på en gång, utan du reflekterar ju långt efteråt. Mm. Och samtidigt har du tre fina barn. Jättefina barn som jag älskar. Men du var inte bara passiv, så att säga, åskådare också, utan du hade ju en aktiv roll i den här världen. Ja, det hade jag. Fast inte i själva porrkriget. Jag var ju inte en gangster. Men nej, du var ingen gangster. Nej. Men du drev ju sexklubbar. Och du hade inga sexklubbar, men striptease-klubbar. Okej då. Ja, för mig är det stor skillnad. Är det? Ja, det är det. Det är ingen prostitution. Och för mig så är det jättestor skillnad att vara prostituerad eller att om en tjej står och dansar på en scen och gör en pooldans. Jag tycker det är en enorm skillnad. När det gäller lagligt eller olagligt också? Eller? Ja, dels det. Men sen tycker jag att man kan liksom inte, om någon jobbar som striptör eller strippa, så är man inte prostituerad för den skull. Mm. Nej, det är man ju inte. Nej. Men hur lyder din reflektion då? Varför hamnar du med de här männen? Ja, det är en bra fråga. De hade väl en stark personlighet. Och återigen, jag var jätteung och charmades. Som jag beskriver i boken. Att det var ju liksom en långsam process. Att plötsligt var man inne i någonting. Och det blev normalt. Mm. Det blev ett normalt liv. En normaliseringsprocess som skedde. Det här... Mille var väl ganska... Han var ju rätt charmig förstås. Ja, det var han. Och mycket pengar. Nej, inte när jag träffade honom hade han inte det. Uh-huh. Men däremot så var han ju en man som hade liksom många olika nyanser. Han var mycket av allt. Och han var väldigt charmig. Han var också en fin pappa. Jag menar, vi hade ett vardagsliv där han stod och stekte pannkakor till frukost och lagade middag och dammsög. Och precis som alla andra var ute i skogen och plockade svamp. Och det kan man liksom inte tro.
Men han var ju också en farlig gangster. Ja, det var han också. Hur hanterade du det? För det insåg ju du naturligtvis under livet med honom. Ja, det insåg jag. Hur förträngde du det eller gjorde du inte det? Jo, jag förträngde det. Och sen så är det väl därför jag ironiskt nog kallar boken för Gift med maffian. Mm. Att det blev liksom en nästan som en sekt, som en maffiastruktur. Att jag fick reda på det som jag skulle veta. Jag fick inte reda på allting. Och alla som var med var ganska involverade. Mm. Så att ingen ville kanske riktigt säga sanningen helt till mig heller. Alla ville ha kvar sina jobb och sina löner. Och de hade också byggt upp sitt liv i det här. Ni hade det väldigt fint till en början om man läser boken. Men sen så trappades ju aggressionen och så där upp. Mm. Bland annat så beskriver du en skenavrättning. Ja. Var du rädd för Millen när du Då var jag livrädd, såklart. Och ändå... Men ändå så är det precis så som jag tror att många kvinnor som lever i en destruktiv relation med våld och då missbruk som Mille hade på den tiden, den perioden, så tror jag också att det sker någonting. Det blir en normaliseringsprocess. Och jag vågade inte, jag kunde inte ta mig därifrån. Utan det slutade med att jag tröstade honom istället. Mm. Till slut så mördas ju Mille. Ja. Minns du din reaktion då? Ja, jag var förkrossad. Jag tyckte det var fruktansvärt. Var du överraskad? Ja, faktiskt. Fast jag någonstans visste att han levde ett farligt liv. Så är det väldigt stor skillnad att... att veta om att det kan ske och att det sker. Det går liksom inte riktigt att jämföra när det blir verkligt. Mm. Och det här skulle ju du berätta för era tre gemensamma barn. Som fortfarande var små men ändå på väg att bli lite stora. Hur gör man det som förälder? Ja, hur gör man det? Det är en bra fråga. Det var ju jättesvårt naturligtvis. Det fanns ju liksom inga... manualer, och jag var ju helt ensam med det också. Vi var ju skilda sedan många år. Så det var inte så att det var någon som kom hem och hjälpte till eller fick någon stöttning, utan jag var ju tvungen att berätta det och förmedla det på ett sätt som var ganska snabbt, för jag visste att det skulle komma ut i media. Så det var fruktansvärt. Nu när du inte längre är gift med maffian, hur lever du ditt liv nu då? Ett vanligt, väldigt lugnt liv. Är det bra? Ja, det är jätteskönt. Jätteskönt är det. Ja, för du var också all in på allt själv, var det inte det som du beskrev Mille just? Ja, men det var jag ju. Det var jag. Och jag kunde inte riktigt se konsekvenserna. Jag hamnade i situationer och skulle liksom på något sätt överleva. Och den vardagen, hur tokigt den låter, den var liksom så det såg ut i mitt liv. Mm. Och den var normal. Jag tyckte inte då att det var något konstigt, för jag var så van vid det. Så det är nästan lite läskigt det som sker. Mm. Överlevde gjorde du? Ja, det gjorde jag. Det gjorde och jag har lärt mig massor och tagit med mig massa kunskap och visdom. Och det är jag glad att jag har kunnat liksom förlikas med det som har hänt och har tagit någonting med mig. Mm. Och jag kan också idag minnas både det som var dåligt och det som var bra. Och kraften att gå vidare tillsammans med barnen. Ja, för de älskar ju honom fortfarande. Mm. Så är det. Så är det. Tusen tack, Lotta Moss, för att du kom hit. Mm.